Hallå mina vänner och välkommen tillbaka till en till Pokémon TCG kortöppningsvideo här på kanalen Mustaschek. Det är jag som är Danne Boy. Jag har fått lite kort här från Pokémon Company och MI5 Communications och då tänkte jag att husan, vi måste ju kolla på de här. Så jag har som lite, jag har missat, inte missat, men jag har bara inte fått tag på så mycket boosters från de senaste seten. Temporal Forces och det Splirrans nya Twilight Masquerade. Så det här blir ju jättespännande. Tack så jättemycket. Det här blir awesome. Vi gör en liten, vi kikar. Det är 15 boosters hörni. Det här är helt galet. Men vi börjar med de som var från förra setet då, Temporal Forces, för jag har knappt sett från det här och det här kommer bli awesome. Kommer inte ihåg korttrycket på alla de här, men vi prövar att göra så här. Ja, där har vi ett kort för de som vill ha. Varsågod. Och så är den borta fel. Jag kanske ska zooma in lite till nu. Tvärtom Danneboy. Här har vi det. Och jag antar att det här är energikort. Det är väl så. Det var ett energikort, jag ska gissa på det, men det glömde jag bort. Jag tror inte jag gör något korttrick när jag byter ordning här, för det brukar man göra för att få lite mer spänning när man kortar, de har en viss ordning på mig. Jag tror att sista faktiskt är det som är super special, så vi vänder på det här så ser vi vad som händer. Vi har Victini. Vi har en Bronzor. Awesome. Mudbray. Ghastly. Vi har en Iron Valiant, som är coolare med de här, med Future och Past och kort. Det är med FDA. Och sen har vi en Sharpedo. Vi har Metagross. Vi har... Oj, det här kortet är så coolt. Varför har jag... Det här är jag missat. Vad är det här för kort? Vänta, va? Okej. What? What's going on? De här andra två, det var awesome. Det var en Boltund och en Magcargo. Very awesome. Men det här kortet, wow. Vänta, va? Det är ju... Okej. Okay. Vänta, ge mig en sekund, ska jag kolla upp det här kortet. Jag har faktiskt missat det här kortet, så jag måste göra en liten check. Okej, så det här kallas för Ace Rare, vilket jag inte missat. Den är som en rosa stjärna här nere. Men det är inte ett super... Just på det här kortet kanske inte var super rare, men det var väl värde på typ 60 spänn. Jag såg det online, men inte för jag bryr mig så mycket om det. Men det var cool. Det var lite häftigt, eller hur? Jag blev lite chockad. Allt var bara rosa på den här. Jag bara, okej, all right. Men det är en vinnare. Den var lite fräck. Den gillar vi. Ja. Första boosten på de första coola kortet sådär. Jag bara, what? What's going on? Kodkort, först är kvar, varsågod. Upp och ner är det, för jag ska göra det så inte det första för alla hela tiden. Man får kämpa lite grann. Just det, energikort. Jag säger eld. Nej, electric. Jag hade fel. Rackans. Då har vi en Rolly Colly. Vi har en Azumarill. Vi har en Jamper. Vi har Grubbin. Vi har en Great Tusk. Vi har Salvatore. Bronzong. Vi har en Metagross Backfoiled. Vi har en Breloom backfoil och sen går in igen. Dunsparce foil. Very cool. Den gillar vi. Den var cool. En ordentlig foil. Vet du vad? Det blir sleeve. De här vanliga foils brukar inte alltid vara så här super rare. Men det är kul ändå. Jag lägger den där. Det är lite kul. All right. Nej, nu öppnade jag på fel. Gå tillbaka. Jag öppnade men jag såg ingenting. Det är whatever. Jag fick bara reflexer från vänster. Vad konstigt allting blev. Okej. Temporal Forces. Nu gör vi så här. Kort. Först är kvar. Borta för evigt. Psychic. Nej. Jag gissar fel. Det är bad luck. Vi har en Turtwig. Puccina. Vi har en Wigglet. Arbok. Vi har en Cyphermanic Codebreaker. Jag har inte sett förut, tror jag. Vigavolt. Vi har en Great Tusk. Vi har en Slugma. Vi har en Meryl. Och sen går in igen. Bam. Vi har en Iron Thorn. Ooh. Jag slivar den. Sån var jag. Varför var den så böjd? Oj. Den var jätteböjd. What's going on? Så bollstämmer jag inte öppna de här, men you never know, kanske var jag som böjde den. Vi säger kort, först är kvar, nu är det rätt håll, borta för evigt. Electric, nej jag tyckte rackars. Vi har Medicham, Tranquil, Mr. Mime, vi har en Raichu,
Vi har Exadrill. Screamtail. Zeraora. Vi har en Chimin. Vi har en Centiscorch. Och sen går det in igen. Bam, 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 bam. Walking Wake EX. Let's go. Let's go. Wow. Där har vi Ancient. Very cool card. An Ancient very cool card. Kolla närmare på den. Kolla närmare på den. Där har vi den. Wow. Ja, den där var. Den var en fräckis. Där har vi en vinnare. Där har vi en vinnare. Okej, sista från det här setet nu då. Sen har vi 10 till från det nya. Splirrans nya setet. Det blir awesome. Det blir awesome passen. Kort. Första kvarn. Borta för evigt. Sen säger vi Psychic. Jag tänkte fight you. Whatever. Okej. Seedot. Totodile. Darling. Pidove. Vi har Salvatore. Bronsong. Exadrill. Vi har Colossal. Vi har Hunter. Och det sista kortet för resten är Bambar, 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 bambar. Ha! Ooh, Roaring Moon Ancient. Ooh. Ooh. Very cool. Very nice. Vi gör sådär. Boop. Alright, nice. Ska jag bara lägga undan den här där. Så lägger vi dem åt sidan. Vi lägger dem coolaste längst upp kanske. Då har vi dem där. Det var från det sättet i alla fall. Men då har vi 10 till från det splirrans nya. Då ska vi definitivt bara... Vi ska bara köra på. Här var det så jag smygöppnade förut. Eller jag öppnade fel. Smygöppnade. Jag failade lite med att välja. Okej. Okay. Kort. Första kvarn. Där är den. Borta för evigt. Sen säger jag... vad säger vi? Psychic. Nej, okej. All right. Gurdur. Venipede. Aaron. Sandshrew. Ja, oh, det var ett coolt kort. Den gillar jag. Scolipede. Vi har Bugcatching Set. Apibomb. Vi har en Tadbulb. Vi har en Tinglu. Och sen har vi en bam, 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 bam. Huh. Zapdos. Let's go! En av första tre legendariska fåglarna. Zapdos, Articuno, Zapdos, Moltres. Very cool. Very cool. All right. Kul start i alla fall. Jag vet inte om den där är superduper rare, men det var kul att öppna en sån. Vi gör så här. Kodkort. Först är kvar. Borta för evigt. Sen säger vi electric. Oh, blessing. Det är en blessing. Nu är det en blessing. All right. Okej. Okay. Vi har en Applin. Vi har en Nosepass. Vi har en Seeking. Nu blir jag nervös när jag har en Blessing. Vi har en Sunken. Vi har en Meltic. Vi har en Perrin. Vi har en Diplin. Cute. Vi har en Spinarak. Vi har en Froakie. Och med våran Blessing så får vi en... Bambara, bambara, bambara. Huh! En Chandelure! Okej, det var inte superblessing kanske, men du vet, utan blessingen. Vart ska vi vara då? En sån. Jag slivar. Sån är jag. Lika bra. Ja, vi är 8 till, hörni. Inga klagomål här. Inga klagomål här alls. Alltså, det här är ju trevligt deluxe. Very nice. Very nice. Jag gör så här. Kodkort. Först är kvarn. Borta för evigt. Sen säger vi gräs. Nej. Oh no, anti-luck. Där har vi Lampent. Vi har en Poltergeist. Vi har en Ducklet. Ducklet! Awesome. Ninetales. Heracross. Vi har en Loveball. Glimmora. Vi har en Chilowattle. Vi har en Nosepass. Och vi har en... Ooh, Carmine! Full art. Let's freaking... Go! Den sliver vi. Där har vi en riktig vinnare. Där har vi de här full artsen. De älskar vi. Jag gör i alla fall det. Jag tycker de är awesome. Och Carmine. Den här var cool. Kolla närmare på den. Kolla närmare på den. Där har vi den. Där har vi den. Wow! Very nice. En vinnare. En vinnare, vinnare, vinnare. Okej. Okay. Då har vi en till. Vi har massa till. Holy moly vad många vi har. Holy moly. Kodkort. Först är kvar. Borta för evigt. Gräs. Tänkte psych.
Tänk alltid ner på Larian. Vi har en Chimchar. Pinsir. Vi har en Fion. Vi har en Bellybolt. Awesome. Hassle. Poliwrath. Ducklet. Awesome. Milotic. Och en Blissey EX. Let's go. Okej. EX-kort alltid välkomna. Always welcomed. Always freaking welcomed. All right. Är vi redo för trubbel? Vi säger... Kolkort! Första kvarn. Borta för evigt. Vatten. All right. Vi säger ducklet. Vi har en emoji. Growlit. Den är awesome för ett Hisuian Growlit. Sockjot. Vi har en Monferno. Vi har en Boomerang Energy. Railfort. Palafin. Dreepy. Cramorant. Oh, det blänker du har sig. Det var en Chandelure. Det var en till Chandelure. Vi har ju redan en sån. Då har vi två sådana. Det är bra om man ska göra en Fire Deck. All right. Wow. Nu är vi halvvägs igenom de här. Halvvägs igenom de nya. Twilight Masquerade. Splirrans nya setter som bara kom på här om veckan nästan. Kolkort. Först i kvarn. Borta för evigt. Electric. Det var Dark. Dark. Rackarns. Okej. Darumaka. Vi har en Corphish. Vi har en Grookey. Hellfull. Brute Bonnet. En Enhanced Hammer. Chilowattle. Belly Bolt. Oh, där har vi en Alt Art. Oj. Chimichow. Alt Art. Let's go. My goodness. Där har vi en riktig vinnare. Jag ska sliva den direkt. Där har vi den. Wow, kolla på den. Den där var ju awesome. Vilket kort. Vilken vinnare. Vad överglänser verkligen Tinglu här. Tinglu, rare, but not forgotten. Lägger den här, jag får vara med. Snyggt, wow, kolla här. Uff. Helt galna bananer, hörni. Helt galna bananer. I like it a lot. Och här har vi kodkort, första kvarn. Borta för evigt. Det var lite suddigt där, men så kan det gå. Okej, och sen så gissar jag på... Psychic. Blessing. Det är en blessing. Okej, nu är det en blessing, hörni. Glöm inte att lämna like nu, för nu kommer det här vara en super... Jag tror det kommer vara superkort nu. Nu kommer det här vara superkort. På grund av att om ni likar, det ska vi se. Vi har Nosepad. Tack för liken. Tack, det var snällt. En till like. Tack så mycket. Jinx. Vi har en flötte. Sunken. Vi har en Shinyu. Vi har en Lucky Helmet. Vi har Mighty Gina. Pantump. Vi har en Heatran. Och vi har bomber. What? En backfoil, en foil, det är samma. Och kolla vad coolt foilen la sig med elden i munnen där. Ooh. Wow. Det var ändå coolt. Den här gillar vi. Gör sådär. Den lägger vi. Den får vara här. Den får vara där. Det blir bra. Snyggt. Very nice. A very surprise. Whoops. Okej. Okay. Kodkort. Först i kvarn. Borta för evigt. Och så säger vi vatten. Okej. Finisen. Vi har en Caretaker. Glimmet. Snorunt. Vi har Galilil. Vi har en Ogre Mask. Probopass. Perrin. Girafarig. Och där har vi Orgipon. Passade bra med maskerna där också, måste jag säga. Very nice. Very cool. Okej, två till, hörni. Två till. Hur ska det gå? Kan vi hitta någonting legendariskt? Vet inte. Där har vi kort. Först kvar. Borta för evigt.
Okej, okay. Dark. Steel! Oof. Giga Drain. Läste attacken. Läste attacken istället. Jag bara, Giga Drain. Force Dump. Trevenant. Giga Drain. Åh, det är bästa kortet. Emolga. Frogger. Vi har en Illumis. Nu är det svårt. Det är svårt att läsa Danne framme. Ariados. Där har vi Flute. Vi har Slurpuff. Cute. Diplin. Vi har Litwick. Och vi har en Frostlass. Very freaking cool, yo. Very freaking cool, yo. Varför kändes det? Nej, det var ingenting. Det är inbillade mig bara. Strunta i det. Det var ingenting. Okej, okay, sista nu då. Sista nu då. Nu har vi det. Nu har vi det splirans nya. Sista nu då. Vi säger kort. Första kvarn. Borta för evigt. Och jag säger vatten. Nej, jag var electric. I'm cursed. Det är fine. Det kommer gå bra. Vi har en Abra. Oj, vilket kort. Det gillade jag jättemycket. Vi har en Skarmory. Vi har en Applin. Kjott. Vi har en Snorunt. Iron Bundle. Festival Grounds. Florges. Zapdos. Monferno. Och det sista kortet för den här öppningsvideon blir... Bam, bara, bam, bara, bam, bara, bam, bara, bam, bara, bam, bara, bam. Oh, det är en Arcanine. Åh, oh, Hisu en Arcanine. Ja, oh, den var cool. Men ingen super legendary kanske, men I like it a freaking lot. Där har vi den. Där har vi den. Ja, ah, vad cool. Hörni, det här var ju awesome. Jag vill återigen tacka Pokémon Company och MI5 Communications som skickar en massa kort så här att öppna och ge er koder och visa upp det här nya setet lite grann. Fantastiskt kul. Splirrans nytt set. Twilight Masquerade som kom nu den 24 maj. Very cool. Tack så jättemycket igen till Pokémon Company och MI5 Communications som skickar lite grann till mig så kan öppna och visa och hypa lite grann mer. Jag hoppas ni tycker det är kul med såna här videos. Jag vill definitivt göra mer Pokémon kortsöppningsvideos. Jag tycker att det är kul att hålla på. Är väldigt roligt att pyssla med det här. Och jag tror att ni verkar tycka det är kul också. Så glöm inte bort att lämna like, kommentera och hype kan ni skriva om ni tycker att det är kul. Och dessutom tog ni någon av kodkorten så kan ni också skriva tack. Det blir bra. Tack till Pokémon Company eller MFI Communications. Det är awesome. Hej då! Hej hej!